Nästa. I den punkt där linjen y är lika med 3 plus 4x skär x-axeln går linjen l som har k är lika med negativ 2 tredjedelar med samma ekvationen för linjen. Okej, så har vi den här första ekvationen då. Y är lika med 3 är därmed 4x. Och det skulle skära x-axeln. Det betyder vi har x och vi har 0 som är y. Okej, så har vi y är lika med 3 är delat med 4x. Så drar vi med 3. Så har vi 4x är lika med negativ 3. Okej. Dividerar vi med 4 så har vi x är lika med negativ 3 fjärdedelar. Så vi har en punkt som kallas negativ 3 fjärdedelar och 0. Okej. Och den, linje L, skulle gå den. Så har vi y är lika med kx är därmed m. Så y på den är 0. Sen k är ju negativ 2 tredjedelar. Negativ 2 tredjedelar. X är negativ 3 fjärdedelar. Är därmed m. Så den här är 1. Och den här är 1. Och så har vi 2 där och negativ negativ. Så vi har en halv plus m är lika med 0. Så drar vi båda led med en halv. Så m har vi m är lika med negativ en halv. Så har vi y är lika med k är negativ 2 tredjedelar. X så drar med en halv.